Det finns de som säger att äventyr och frihet bara finns i drömmar. Det finns de som säger att äventyr och frihet inte finns alls. Och så finns det de som säger att frihet och äventyr finns om vi kämpar för det. Om du blundar tillräckligt länge så kan du se täta moln. Molnen skingrar sig och bakom dem ligger ett land med böljande fält och djupa skogar. Ett land där äventyrare utforskar slätter, skogar och berg. Där magiska universitetets torn sträcker sig långt upp över stadens leriga gator. Och där skratten bullrar runt de tjocka träborden på värdshusen. Genom världen strömmar en energi av liv och äventyr, kallad flux, som bestämmer hur äventyren spelas ut och hur liven levs. De fria folken i världen kan ibland fånga delar av flödet i fast form när det bildar fluxkristaller. Fluxkristallerna är värda mer än guld och diamanter eftersom den som krossar en fluxkristall kan påverka sitt öde genom att ändra något som redan har hänt. Men i öst har den onda trollkaren vuxit sig starkare. Hennes mål är att alla ska lyda henne och att ingen ska ha fri vilja och kunna bryta sig loss. Trollkarlen lurar de fria folken att åtrå guld och pengar mer än fluxkristaller. Samtidigt skapar hon en uppsjö av monster som attackerar de fria folken. De fria folken har allt färre fluxkristaller och måste använda allt fler av dem för att stå emot angreppen. Om trollkarlen lyckas kommer hon själv ha alla fluxkristaller och ingen annan kommer att kunna påverka händelserna i världen. Men trollkarlen vet att i en liten by långt ute på fälten finns en grupp äventyrare som kanske kommer att utvecklas till hjältar och förgöra henne. Därför letar hon oavbrutet efter dem i sin kristallkula. Och försöker tvinga bort deras fluxkristaller och böja äventyrarna till hennes vilja. Du är en av de äventyrarna. Äventyret börjar nu.